Det förgångna är det förgångna. Dött och begravet. Vi får hoppas det. När du har fått reda på någonting om en människa som du trodde att du kände bra, och så önskar du att du inte hade fått veta. Det här är för stort. Polisen får ta hand om det. Tycker du verkligen att det är en bra idé? Vilka är de? De kommer döda mig. De lämnar den på altanen och ardar vänsen. Det är någon som verkligen inte vill att du ska.